Varmt välkommen in i schacket och till Youtube-kanalen som pratar om den fantastiska hobbyn amatörradio. Och i det här avsnittet så har vi fått en unik möjlighet att göra en unboxning och testning på Flexradios 8400. Ja, jag har fått låna till SM6 UNCs nya Flexradio som är helt oöppnad, som står jämte med här nu, som vi ska göra en test på. Så häng med! November4 Echo X-ray. How are you rich? Real nice to hear you. You are 5 x 7. 5 x 7 here at the Parkover. Innan jag tar in lådan i bild här och vi ska öppna upp och prova Flex Radio 8400 så tänker jag ska, ska nämna fem saker som är riktigt framträdande när det gäller Flex Radio och givetvis också 8400 stationen. Det är ju det att den är helt mjukvarudefinierad arkitektur. Det är en Pure SDR mottagare. Här finns ju alltså inga kompromisser. Jämför man då det är med en klassisk dyn steg så är detta då en direkt sampling så det är ju verkligen helt fantastiskt. Och senorbehandling då, den görs då i FD, eh, FPGA DSP med full kontroll i Smart SDR. Eh, man får spektrum, vattenfall och djurbehandling direkt i dator. eller i den så kallade maestro som man kan också skaffa till. Man kan ha flera oberoende Panadapters vyer samtidigt. Det är ju helt fantastiskt fräckt. Man kan köra flera Slice Receivers och Panadapters fönster samtidigt. Det är ju perfekt då för Contest, Single Operators two Radios, DX-jakt. ja allting vad vi radiomatörer radio drömmer om att få använda i en station till. Och den har verkligen blivit superpopulär bland Contesters, verkligen. Och det förstår man ju. Den har då LAN och vanstöd inbyggt och jag lyssnar på en video för lite stund sedan från han som äger Flex Radio Så förstår man ju att det blir ju ingen lagning alls när man kör detta över LAN och van så det är ju riktigt, riktigt fräckt. Extremlåg signalförvrängning för och högt dynamiskt omfång. Det är alltså direkt samplingsteknik med låg EMD. Och mycket hög då RMDR. Ja, jag förklarar alla de här förkortningarna nere i beskrivningen sedan här. Och det är ju att den då kan plocka upp verkligen svaga DX-signaler och eh, givetvis också hantera breda och starka stationer på ett bra sätt. Eh, Framtidssäker är den ju verkligen då för framtida uppgraderingar via Smart SDR. Ja, det handlar ju också om att mjukvaran ska också eh, kunna gå att utveckla givetvis. Så det är ju också att många köpare kan ju ha den här radion för många år, men då även då så att säga få nya versioner av den. Ännu mer förbättringar tack vare en bättre mjukvara allt eftersom. Så det är ju riktigt, riktigt fräckt. Ja, fem unika egenskaper om flex radio och e, givetvis också 8400. Ja, här har vi lådan för flex radio 8400. Vi tar och öppnar upp och så ser vi vad som finns i lådan och hur radion ser ut helt enkelt. Så vi tar och eh, gör en liten öppning här. Eh, så den här då, så har alltså inte varit öppnad någon gång tidigare. Jag förstår inte hur han har kunnat hålla sig, men han har för mycket att göra på jobbet tror jag. Så det är väl tur att han eh, låter mig sköta detta då. Hoppas vi inte drar kniven i, i radion här då, för det kan ju bli lite besvält att förklara jacket här då. Eh, så där. Oj, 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 så spännande. Och har vi ytterligare en låda i lådan givetvis, ja det är ju väldigt väl emballerat klart, Så att det här kommer ju inte gå sönder när det transporteras. Det borde ju till och med på klara av, HI. Oj oj oj, nu snackar vi, nu snackar vi. Så vad har vi för någonting här när vi öppnar? Ja, vi har en quick start guide, givetvis. Det är väl bra att den är längst upp. Man kan ju tro att den är packad för svenska, men vi vill egentligen ha den längst ner, för vi läser inte den förrän det är för sent egentligen. Och här har vi någon fil, fin mugg här. Det kan UNC ha till sin T-mugg. Kanon! Klisterlapp till bilen, som man väl syns att man är en flex radio tillhör den svenska amatörradio-aden helt enkelt. Och en liten broschyr här. Ja, då tar vi de staplande stegen och försöker få upp den här. Oj, oj, oj! Den väger ju inte speciellt mycket heller. Det fanns ju ännu mer spännande grejer i lådan. Det måste vi ta ett titt på också. Ja, ni får hålla er lite grann här nu. Vi måste se vad som finns i lådan också. Ja, vad var vi här? Vi, oj, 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 En strömkabel här. Eh, riktigt bra med Andersson Powerpool och nu vet jag att sm 6 u han blir aldrig till sig. Det visste han säkert redan att det fanns, eh, så de håller sig i framkant även när det gäller kontakter. Eh, jag gissar att detta är en GPS-buck. Och eh, så har vi en hedlig eh, CAT5e kabel här. Det eh, ska väl bli kanonfint. Så eh, vi tar och riggar om i studion här så ska ni få titta på allt detta lite närmare här. Eh, jag tar plasten och så ska vi titta på alla kontakter. Så häng med! Ja, här har vi alltså Flexradio 8400 bakifrån och eh, det här är de roliga grejerna finns helt enkelt. Om nu ursäktar mig och eh, ja, det här är det spännande sakerna syns. Eh, men jag glömde ju visa här också eh, handmikrofonen som fanns med i en liten förpackning också. Och det som är så bra med de här flexradio. Jag kan ju välja om jag vill koppla in till exempel då den här mikrofonen bak i radion eller om jag vill koppla in den vid datorn. Och ja, påminner på mig mycket om en klassisk Jaysu-mikrofon. till utseendet helt enkelt. Och ja, inte helt dumt. Och mikrofonen har ju då två kontakter. Vi får titta närmare på här, men det är väl riktigt tjusigt. Men jag tänker mig väl att det blir någon trevlig bordsmikrofon till här. De här pluggarna som är här i. Det är det som är skillnaden med storebror som heter 8600. Men de finns här inte på den här 8400. Men längst ut till vänster har vi då PowerPol för 13,8 volt. 25 ampere. Riktigt, riktigt bra. Snyggt. Antenn 1, antenn 2. Eh, riktigt bra jordklämma eh, för en transverter. Det är väldigt populärt om man till exempel kopplar till en för två meter om man nu kör satelliter. Eh, egen ingång för en mottagningsantenn, RXA in. Bra. Eh, hörlurar, mikrofon och eh, för en, eh, en extern högtalare helt enkelt. Eh, det är väl CV-nyckeln gissar jag. Eh, den är nog tape här, så som gäller nog inte på den här, men annars är det balans in här. Eh, och här har vi då för 10 MHz, riktigt, riktigt bra. Eh, här har vi då en sån här klassisk eh, datakontakt eh, för olika tillbehör eh, som man kan tänka sig. Eh, och eh, vi har PTT, vi har eh, TQ eh, REQ, eh, ALC eh, och faktiskt remote-styrning här, remote-on. Den här stationen klarar verkligen av att användas för fjärrstyrning. Så här kan man helt enkelt... Är det förberett då för att kunna ja, slå på och, och, och stänga av radion helt enkelt. Finns det TX1-3 som handlar om att man kan specialinställa olika tillbehör till radion på bästa sätt. Vi har LAN-ingången här och två stycken USB-ingångar här. Riktigt, riktigt bra. Ja, Snyggt, verkligen tycker jag. Gedigna grejer, inga konstigheter. Och vi får ta och vrida den här lite försiktigt. Så vi får se det från sin framsida också här. Och här har vi då Flex Radio. Vad står det på här? HF50 MHz transceiver Flex Radio. Ja, det ska bli så spännande här och slå på här och så ska vi se hur det ser ut förhoppningsvis om vi får allting igång här. Så häng med! Då har vi kopplat in allting. Vi har kopplat in mikrofonen, LAN-kabeln. Vi har kopplat in nät till nätaggregat också givetvis. Så nu tar vi och trycker på den magiska knappen. Oj oj oj! Så vackert! Lite blåa slingor här också så nu blinkar det grönt. Vi ska alldeles strax se hur det ser ut på datorn, men nu tänker den här att nu blir det snart ett QSO här och radion alldeles till sig här. Precis som jag. Ja, nu har vi startat upp programvaran. Helt fantastiskt. Allting kopplar upp sig helt automatiskt och har nu fått in en fin station här på 14260. Nu har den här på en laptop. Uh, de här programvarorna kostar ju några pengar så jag har inte laddat ner det till min egen. Uh, så ni får se det så här istället, men bilden ser ju helt okej okay ut här. och uh, Vi har alltså inte gjort några inställningar överhuvudtaget. Det finns ju det är en hel del i twist och alla möjliga inställningar för att få till i itfis uh, som man gör på alla radiostationer. Men uh, man kan ju kort och gott säga så här att uh, det här skapar ju fantastiska möjligheter att eh, få bra koll på bandet. Eh, jag kör ju också med en, en sån här eh, SDR display då på min FDX10, men det är ju inte alls samma sak givetvis. Eh, ni som kör med olika SDR-mottagare eh, känner väl mer igen er. Och eh, ja, det här är väl morgondagens amatörradio idag helt enkelt. Eh, Ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga. Man blir liksom helt eh, lite överväldigad av eh, möjligheterna som den här radion ger. Och... Eh, ja, nu har vi inte kopplat in några högtalare här eller in i mikrofonsystemet på något vis, utan det här är på eh, laptopens ljud. Högtalare här. Ja, jag tycker det låter jättefint så här utan några inställningar också och i laptopen. Så att ja, man kan minst sagt säga att 8400 flexradio levererar och det här Smart SDR fönstret är ju så snyggt. Men det är givetvis många timmar att arbeta och lära känna detta och det kommer vi inte göra i den här videon. Men vi ska se här om vi kan få igång ett QSO här. Det hade ju varit så kul också att vi kunde få till det här innan filmen slut här. Men ja, jag konstaterar mycket, mycket, mycket äh, fint program äh, och äh, verkligen äh, trevligt och äh, lättnavigerat och lätt jobbat. Uh, Sierra, Mike Six Yankee Echo Charlie. Det här är first första Q2 här Flex Radio, uh, Flex Radio 8400. Vår första q here. här. Uh, output här 100 watts, 100 watt. Uh, you. En uh, stor eloge Flex Radio, som verkligen gjort det enkelt att komma igång med den här radion. Det var ju tydliga beskrivningar på baksidan på radion. Det var enkelt att ladda ner mjukvaran. Det var enkelt att installera den och enkelt att koppla ihop uh, radion tillsammans med mjukvaran. Absolut inga som helst problem. Mycket, mycket enkelt. Och eh, det var enkelt att koppla ihop både radio och mjukvara tillsammans. Ja, det tog ju bara ett par sekunder. Så ett stor eloge till Flexradio för att göra det så enkelt som möjligt. Och eh, vi fick också ett vårt första QSO med den här radion. En italiensk station och det gick ju riktigt bra. Så riktigt trevligt. Eh, det enda jag gjorde var att jag ökade lite processor eh, för sakens skull, för att ha grejat lite grann med den. Men eh, nu så krävs det ju förstås att man fördjupar sig lite mer i den här programvaran och man kan alltså köra den här programvaran på Mac. Då kostar det några kronor. Man kan köra, köra den på Windows där den är gratis och jag vet att Flexradio söker programmerare till Linux. Så är du Linux-användare och programmerar så hur gärna har du till Flexradio och eh, utveckla någonting spännande tillsammans med dem. För vi är många som använder Linux i amatörradiovärlden. Du kan använda den tillsammans med din telefon och tillsammans med din padda. Riktigt, riktigt bra. Och det här är ju ett monster till att eh, köra distans så att säga. Och eh, om nu sm 6 så får hem den här radion eller inte, då återstår du se efter filmen här. Och kanske bollar den, men om man nu får hem den eller inte och kan eh, upprätta det på sitt QTH då är det väldigt enkelt för mig att på något sätt att koppla upp mig till hans radio här via Windows, Mac eller Padda. Så absolut inga som helst problem och det är ju riktigt, riktigt enkelt och roligt. Och Det här programmet laggar ju inte på något sätt utan det här är verkligen gjort att fungera optimalt. Så det här blir det ingen laggning som andra program man kan ha till så att säga när det gäller fjärrstyrning. Så en verkligen fin radio och verkligen ett riktigt bra jobb utav Flex Radio. Ett stort tack för att du tittade. Jag önskar dig en riktigt skön fortsättning på dagen och vill du stödja kanalen så kan du bjuda mig på en kopp kaffe. Buy me coffee. Det finns en länk nedan i beskrivningen så är det möjligt att stötta kanalen. Jag önskar dig allt gott så hörs vi snart igen. Glöm inte att klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Valting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. Glappo för Echo X3. November 4, Echo X3. Hej, Ritch. Riktigt trevligt att höra dig. You är 5 x 7, 5 x 7 här på Parkover.